stars above are watching you. They know my heart and speaks to yours like a lay. There'll be some love making, heartbreaking. Oh, I can pretend love. Don't you wanna be? Don't let go. Varsågod, Nicky. Ja, men den där juryn vill ju gärna att du ska kunna sjunga ballader. Och nu har du ju visat att det faktiskt funkar alldeles utmärkt för dig att göra det. Mm. Det är så fint att se. Det här var ett riktigt mäktigt framträdande. Fortsätt att jobba på att få in koreografiken så att utstrålningen inte försvinner, för du har andra saker att fokusera på, okej? Okay? Du måste jobba vidare på. Jag håller faktiskt med Nicky. Och jag känner att bra låt, det passar dig jättebra. Men när man såg att du är lite ovan att jobba med en grupp och uppträda med en grupp, och du måste hitta ditt eget artisteri även när du är i en gruppmoment så här. Men annars, det var bra. Men du kommer växa in i det här, tror jag. Eller Naida, jag försöker verkligen att undvika att kommentera styling. Och det är väl för att jag kanske inte är så himla bra på det själv. Men jag måste säga att det finns ingen här som ser ut så mycket som en stjärna som du gör. Det håller jag med om. Alltså. Sen måste jag också säga att nu har du verkligen, precis som Nicky sa, visat att en ballad, det är inte en omöjlighet för dig alls. Du går in i en balladen och du tar tag i den med all den energi och all den glädje som du har och som man förväntar sig av dig. Det hela, sammantaget blir det här fantastiskt.